När vi kom till Sverige var allting så underbart. Det såg ut som att alla människor tog hand om varandra och visade varandra kärlek. Det var drömmarnas land. Men sen kom blicken. Det är inte vad som har sagt som är det värsta, utan där blicken. När du ser på mig med det där föraktet i blicken så blir jag så förbannat olycklig och ledsen. För den blicken säger jag att allt jag var med om som barn i Iran är mitt eget fel. Den blicken säger jag att jag som är född i Iran aldrig kommer att passa in i Sverige. Bara för att jag ser ut som jag gör. Bara för att jag ser ut som jag gör. Jag vet att du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Sverige är ett land som alltid har försvarat de mänskliga rättigheterna. De slår fast att alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. De gäller över hela världen, oavsett land, kultur eller sammanhang. Vårt land har formats av människor från olika delar av världen. På så sätt har vi lärt oss mycket nytt. Vilka är då anledningarna till att människor från olika länder bosätter sig i Sverige? Sverige är ett land dit fler och fler utländska medborgare kommit de senaste 10 åren för att söka skydd, bosätta sig, arbeta eller studera. Som 19-åring då var det risken att man hamnade på militärtjänsten. Och då tog man igen med våld till militärtjänsten och kriga i andra delar av Jugoslavien. I och med att man visste att risken fanns så valde man ju att fly i landet. Och den enda möjligheten att fly i landet var det illegalt. Jag kom till Sverige eftersom min pappa var redan här. Han flydde först några månader före oss. Vi fick inte gå i skolan. Så pappa ringde och sa, vad ska ni göra? Ska ni komma hit eller ska ni stanna där? Vad händer då när man kommer till Sverige som asylsökande? Man skulle söka asyl och man skulle göra de här undersökningarna och allt annat möjligt. Och då är det Migrationsverket som ska utreda om den här personen har rätt till asyl eller inte. Vilka är då nycklarna till en god integration? Alltså att kunna det språket från det landet man befinner sig i, det är ju nyckeln till all kommunikation. Och för att kunna söka ett jobb måste du kunna språk. Alltså 1985, då när jag och min familj landade här i Sverige, så hade jag ju den fantastiska turen att hamna i en svensk klass. Vi kanske var runt 20 elever och det var 19 18 stycken svenskar, jag och en annan invandrarkille som satt i den klassen då. Och det bidrog ju till att efter 3 månader ungefär så började jag ju prata flytande svenska. Då kommer någon hit och jobbar i en fabrik när han har den utbildningen som krävs för ett jobb som saknas i Sverige. Så de här, Sverige tar tillvara på de kvalifikationer, på de resurser som invandrare har. Man har invanda mönster och traditioner som har följt en hela livet. Det kan vara svårt att ändra på dem, tror jag. Också fördomar är svårare att ändra på desto högre ålder man uppnår. Det är folk som inte känner till det med ramadan och våra högtider och det, så tror att bara vi försöker svälta ihjäl. Men det är egentligen inte så. Det är mycket mer än det egentligen. Jag gillar inte att säga att det är en ny svensk tradition. Det är ju snarare en ny svensk tradition. Som du spinn sa. Alltså, i principmässigt så har jag ingenting emot det. Men jag tycker samtidigt att det hade varit bra om det hade funnits exempelvis ett tält då, som säger jul eller midsommar, som är en tradition då, som nysvenskar skulle kunna anamma sig.
Så att om vi skulle anamma oss då ramadan så kulturmässigt sett så tycker jag egentligen att det borde vara att gå båda vägar, inte bara att vi ska anpassa oss. Jag tror att man som ung invandrare, som kille eller tjej i Sverige oftast kan bemötas av olika tvister och fördomar. Alltifrån att man hoppar på bussen eller till att man går ut och tar en fika och så är det någon i bakgrunden som suckar eller någon lite äldre dam som inte gillar någon rörelse man gjorde eller någonting man säger på något annat språk. Jag tror att det är då viktigt att man bemöter detta med ett leende. Att man vågar vara social och visa att jag inte alls främmande utan jag är en människa lika mycket som du är en människa. Man förlorar inte sin etniska bakgrund genom att vara mer öppen och, ja, och kunna röra sig i olika kretsar. Och. Som människor bidrar vi alltid, eller vi tar alltid med oss någonting in i det sammanhang vi kommer. Om det är nya barn i mina barns skolklass eller nya medarbetare på jobbet eller nya grannar, oavsett om de kommer från Norrland eller från en annan del av Stockholm eller från ett annat land, så gruppdynamiken förändras av att det kommer in en ny person. Det krävs två saker för en lyckad integration. Och det är för det första att den invandrade vill integrera sig och komma in. Och det andra är att han ska integreras, öppna armarna och välkomna den personen. Låt att det kommer undan. Jag firar jul, bokar tvättid och kryddar min potatismus med aromat. Men vad spelar det för när man har bruna ögon och heter det där i efternamn? Det krockat något så förbannat i mitt huvud ibland. Är det jag som har problem med min nationalitet? Eller är det alla andra? Eller kanske alltihopa på samma gång? Jag lovar att fundera på det, om ni gör detsamma.